ryggsäck och keps. Bak och fram när hon går till skolan vinkar och ler med en frånvarande blick. Ser henne gå och jag känner ett sting av smärta. Satt jag med min tidning när hon gick. Vad vet jag om de tankar som hon tänker? Och tiden som hon ger mig rinner ut. Men vilka är de ögonblick hon ser mig? Någon värdefull minut. Kan man ha en solkatt i en bur? Hur kan jag fånga små sekunder av hennes under? Kan man ha en solkatt i en bur? Bara varje var och när och hur. Var gång jag tror jag börjar tala har hon bytt. Ha en solkatt i en bur. Sömniga ord. Hon och jag där vid frukostbordet. Ännu en dag när vi knappast ser varann. Sen när hon går kommer känslan jag ofta känner. Stunderna vi hade som rann bort. Vad hände med de äventyr jag drömt om? Och resor jag planerade för oss. En vecka här och där men inte mera. Så svårt att komma loss. Kan man ha en solkatt i en bur? Hur kan jag fånga små sekunder av hennes under? Kan man ha en solkatt i en bur? Bara varje var och när och hur. Var gång jag tror jag börjar falla har hon bytt alla. Kan man ha en solkatt i en bur? Jag önskar att jag kunde stanna tiden och leva alla stunder om hon alla sina stunder. Ryggsäck och keps. Bak och fram när hon går till skolan vinkar och ler med en dagdrömmande blick.